Jay Matuszka i Milwaukee, USA behövde en ny njure och hade skrivit upp sig på väntelistan. När han gifte sig med sin fru Jackie Sitkowski fick de veta att läkarna hade hittat en donator som matchade. Blake Underwood i Georgia hade anmält sig som donator i hopp om att kunna donera en njure till sin mamma som också behövde göra en njurtransplantation. Men de matchade inte, så han beslutade att donera sin ena njure till Jay Matuszka istället. I was just grateful to be able to be in a position to help. Det hade kunnat sluta som en fin gåva till det nygifta paret. Men det visade sig att Jay Matuszkas fru, Jackie Sitkowski, matchade med Blake Underwoods mamma. Så för att återgälda gåvan donerade hon en av sina njurar till mamman. She's very passionate about helping others and she stepped up right away and volunteered. Familjerna som tidigare aldrig hade träffats är nu bundna till varandra för alltid. Thank you. Definitely thank you, and I appreciate you. Yeah, I mean, we share that same feeling, and we're very grateful. I'm just so grateful to them, for coming forward, and thankful that a match was made.